Kom igjen nu, det hejar vi fram Andreas här. Klart för start, nu kör vi! Atletik har ju polerat i sin körning här och har varit på pallen ett antal gånger. Så är det en kille som är taggad. Nu ska vi se om vi får till en bra lipa här. Fick lite snikat på bilen där, det kunde ju... Det gick bra i alla fall. Kom igen nu! Mot Sahara Alme, Eds stora stolthet, eller bullar rättare sagt. Det är väl byggt på eget, tänker jag, den galen Janne Svensson. Leif Sam Karlsson, Big Bird 2, vs. Racing! Ja, lite blårött där från Big Bird 2. Nu kör vi, kom igen nu! Nu ska det bli spännande att se hur de tar sig in med. Ja, någonting galet är det med trollet. Han varvar och varvar. Högbergscentrion, kom igen nu! Och igår, ja, vad hände då? Då gick startkransen, så det var bara att riva ner igen och sätta en ny startkrans. Ja, ja! Så ska det se ut! Historien lite efter racet här, så ska vi dra den. Ja, då är vi! Så gott idag! Härligt! Okej, klar för start! Kom igen nu!
Anna kommer jättefint på slutförsvar. Mutter mot Koffe. Kom igen nu! Fick du till en härlig ripa. Landa perfekt. Niklas Samuelsson från Genon. Han är ju på hugget med sin Sirap Express. Fick pallplatser i högsäter. Så det här är en bil som har potential, mina damer och herrar. Vad ska vi se? Niklas Samuelsson. Klart för start. Kom igen nu! Och han gjorde ju en riktig kanonstart. Så är du med där uppe och fightas på riktigt. Klart för start, kom igen nu! Ja visst är han det, han får ju stryk utav. Ja nu blir det tufft race igen. Räkna ner, kom igen nu! Klart för start! Kom igen! Ja, ja, ja! Jonas Sandrin! Så det ska vara oss! Okej, Singer vs Centurion på startplattan! Nu jädrar åker vi! Filmen Smokey and the Bandit. Jag tänkte på det samma Conny, Smokey and the Bandit. Cliffhanger och mot Sverige Göteborg. Mattias Alsson, Real Steel, kom igen nu! Stora, gigantiska Thor med Peter Nyman. Thor vs Kermit. Kom igen nu! Om man rattar till och med kan spöa på det här. Eller Lambon som är... Fokus för dig och Lambon! Så här ska se ut! Landar på höger bakhuvud. Ja. Singelvippa, ja den svenska namnsdagen. Kom igen! Mycket glädjande här. Vi har alltså Anna Holmberg i tät. Den gröna bilen mot sig. Koffe närmast publiken. Och på lite sladden. Det är inte helt fritt för de små bilarna heller. Jag ser när Hillbilly kommer ner. Kör mot norska. Fredrik Härland. Ja, det går fint. Vi har köker Andreas som sköter sig fantastiskt. Ja, det är
lätt för måldomarna. Precis, Jämtbäck. 69 och Hillbilly. Ska vi höra fram då till den bästa tiden nu? Kom igen, Kyl! Ja, klart för start. Vi har norskt i form av Espen Lyken mot Reckless, Helikas, Edgen Bergesson! Ja, det är Espen som kommer in och får den renaste repan här. Kom igen nu! Big Boy 2, vad är det högsta grad? Det gäller att trampa ner pedalen ordentligt. Okej, klart för start! Det är en jättefin repa. Var den tillräckligt snabb bara? Nu vill jag åka av. Vi har en liten lättare måltömning på Red Rocket. Ja, det ser ut som vi får första bärgningen i Red Rocket tappade drivningen. Thomas Tarno! Går ur bilen. Någonting har hänt. Ja, det blir till det!
det drog så himla med snittet. Ja, det var ju en väldigt snygg målgång. Kom igen nu! Han ska visa att det är han som bestämmer! Skjuter i motorn tycker jag. Nu ska vi ha Big Fighter till final. Kom igen nu! Nu kör vi! Nu hejar vi fram igen igen! Ja, lite utanför banan här. Men vi får se om det är godkänd i fan. Han gick det där riktigt, riktigt snabbt av Jerry. Med tid, även om det är medioker så vill Filip testa. Ja, kom igen nu! Per Arnebäck, nu ska vi se hur det går. Kom igen nu!
han gör det där. Klart för start. Kom igen, nu kör vi! Ja, ja! Och kommit över kullen en gång. Mänskligt med Oskar och ingen tävlingen. Det går undan. Ja, vi räknar det. Yellow count mot Mikael. Kom igen nu! Monsterhjärta ska ni veta, det här är så underbart. Och visst, vi hade tur med vädergudarna, men ni hade nog kommit ändå, eller hur? Ay, ay, ay.
Grattis i det blåa bandit. Vi har Lotsen, vi har Tess. Ja, kom igen då! Så blir det kämpigt. Två favoriter som räknar. Vi räknar det. Allt kan hända. Ah!